Okej, YouTube. Så idag är vi i Åkersberga. Vi är på S13, ett fantastiskt gym som jag varit på en gång tidigare. Fick en jättebra upplevelse, så tänkte jag måste komma hit igen och träna här igen. Idag ska vi träna med en gäst som kommer ha åkt hela vägen från Jönköping för att träna med mig. Vi kommer köra ett benpass, hon och jag. Henne kommer träffa lite senare. Men först har vi en av ägarna till S13 gym här. Jag tänkte bara kolla med henne lite grann. Gymmet är fantastiskt, tycker jag, som har varit där tidigare. Hur länge har ni haft öppet? 2 år nu i oktober. Ja, härligt. Och vad är er grundkoncept eller syfte med gymmet? Men att det ska kännas som att man kommer hem, man är del av en familj. Exakt. Och ja, man tycker om styrketräning och Kul alltså. liksom hela communityn kring det. Exakt. Jag har sett mycket på Instagram och det är många som pratar bra med ert gym. Så det är kul att få här idag. Ni har fantastisk utrustning och det känns som att ni har en härlig känsla här på gymmet. Så tänker vi så här, ni har ju 2 våningar. Vi tänker vi tar en våning i taget för att bara visa oss runt lite. Exakt. Och så får vi se vad ni har på ert gym. Kul! Toppen, härligt. Okej, så ett av första rummen på nederplan, ni har lite hantlar, flera olika bänkar, 2 stycken, en squat rack här, smittmaskin, lite cable cross. Jag gillar de här röda detaljerna som har på, det är jävligt snyggt faktiskt. Snyggt. Det är väldigt så här contentvänligt gym alltså. Fotovänligt om Ja, exakt. gillar. En sälrod också, skitbra. Hantlar upp till, vad är det, 60 kilo? 60. Ja. Ja, det är jättebra alltså. Vi går vidare. Hej då Johan! Och sen har vi ert nästa rum då, lite mer funktionell del. Släde, lite gräsgolv om man säger så. Ännu flera squat racks. Har ni några personer som tränar som jobbar här eller har ni någon, har ni PT som jobbar här? Ja, PT. Ja. Han är grym. En eller flera? En och flera på ingång. Okej, kul. För jag jobbar ju själv som PT och jag har jobbat som PT i 8 år nu. Just det. Ja. Precis blivit egenföretagare så jag jobbar inne i stan nu. Känner du till gamla Nordic Shape som låg inne i stan förut? Ja, jag jobbar där. Nu är Nordic Wellness där. De tog över det efter Resa och Marie. Just det. Så också ett jättefint gym. Hade jag bott på den här sidan av stan så jag kanske skulle jobbat här istället. Men nu jobbar jag lite mer. Jag har mina kundboss i stan så det är svårt att ta alla hit tyvärr. Såklart. Men jag förstår de som jobbar som PT här. Det är ett bra gym att kunna ha klienter här också. Svinbra. Och kul med nice med att öppna en öppen yta liksom. Precis. Vi går upp då. Upp. Hur många medlemmar har ni här? Men runt 500 nu. 500? Ja, shit. Ska vi ta första rummet eller? Det första. Okej, så har vi kommit upp på övervåningen nu då till en av era maskiner, väldigt tätt med maskiner här då. Mycket basic maskiner men det är väldigt, det är allt man behöver verkar vara som. Lite benmaskiner, lite ryggmaskiner, lite allt möjligt liksom. Ett bra utbud. Jag såg att ni hade besök förut av Better Bodies teamet. Ja. Branch Warren och hela gänget. Ja, hur var den upplevelsen? Hur kommer det sig att de kom hit? Mikael Johansson som äger. Better Bodies, exakt. Det är min bror. Är det så? Så precis, så då körde de en tour. Så din brorsa är the head boss för Better Bodies? Och jävlar vad coolt! Så då körde de en tour genom Sverige, de uppe i Sundsvall också. Då exakt. Kör de. Vad kul! Måste de självklart vara här. Ja, såklart. Det är uppenbart, eller? Så vi brukar träna ihop ibland och Kul alltså. Vi körde förra veckan. Ja, nice. Men nu är han i Sundsvall. Annars hade han gärna varit med här. Han måste åka runt mycket va, eller? Ja, det blir mycket resor fram och tillbaka. Jag tänker mig det. Vi går vidare, ett rum till. Så. Här är roliga delen tycker jag. Exakt. Och här har vi den delen som jag också tycker mycket om. Det förra rummet var lite mer basic. Det här är inte alls basic någonstans. Det här är mycket maskiner som är av hög kvalitet, hög klass. Flera plate load maskiner, 2-3 bänkar. En grym hack. En grym hack squat. Eller den ser jävligt skön ut. Dagens gäst kommer garanterat få lida av den här kan jag säga. Vad var tanken? Hade ni någon tanke när ni blandade både gamla maskiner och nya maskiner? Eller blev det bara så? Eller hade ni någon tanke bakom det? Jag vet, det är nog mer att många efterfrågar mycket ben och rumpmaskiner nu. Exakt. Det ligger väl lite i tiden. Så då kan man köra liksom
Lite av varje liksom. Lite booty-klasser här framöver har vi lite planer på. Lite så kul. Kul, roligt. Många tjejer vill ju. Killar också? Ja, det är lite för killar som tjejer har en vältränad rumpa alltså. Båda liksom. Eller hur? Jag gillar verkligen mixen, för det är, nu för tiden, vissa gym i Sverige det kan antingen bara old school eller så har de bara nytt. Ibland vill man ha det här lite mixen av båda två liksom. Och det är fantastiskt att ni har den mixen också. Det är bra grejer men gärna lite hardcore. Exakt, jättebra. Så har ni inte en loungeavdelning där ute också, så har ni en konditionsavdelning också, va? Eller? Ja. Kolla på den också då. Och loungen tycker jag är lite kärnan av hela liksom att det inte är någon reception hela den. Nej, exakt, man bara hänger liksom. Exakt. Ja. Okej, jättefint gym verkligen. Jättekul att vara här. Nu ska jag plåga dagens gäst under ett benpass. Och jag vill säga till alla er som har vägen i Åkersberga, kom till S13, träffa de trevliga ägarna och prova det här gymmet, för det är verkligen toppklass. Okej? Grymt. Tack. Okej, så dagens gäst har anlänt till Stockholm, hela vägen från Jönköping. Jajamän. Jag känner mig lite ärad idag till hela vägen från Jönköping hit bara för det här passet. Eller har du med planer efter det här? Eller åker du bara hit? Nej, jag har barnvakt så att jag åker hit för att göra det passet och sen åker jag hem. Jag säger tack jättemycket. Ja, det är jag som tackar. Sandra har skrivit på Instagram för ett tag sedan och kommer att vi ska träna tillsammans idag då. Jag kommer ta en lite mer coachande del idag. Det var länge sedan jag gjorde det på YouTube, tänkte passa perfekt idag. Så jag kommer coacha Sandra genom det här passet. Vi kommer köra ben, snacka mycket emellan omgående hennes träningssätt, hur jag tänker gällande ben och så vidare. Men du är inte bara en träningstjej, du är en morsa också, eller hur? Jajamän, det Exakt. är jag ju. Det tycker jag är jättefascinerande. Du är 95, 94? Jag är 96a. 96 till och med? Ja, jag är 96a. Du har 3 barn? Ja. Exakt. Och har tävlat i Alzheimer nyligen också? Ja, precis. Fantastiskt. Ja, men det. Men berätta lite mer om dig själv. Hur kommer det sig att du gjorde den satsningen med tävlingen? Du har 3 barn. Berätta lite allmänt om dig själv bara. Ja, men Sandra heter jag då. Som du sa, 96, 27 år gammal. Har ju mina 3 små juveler där hemma. Ensamstående mamma. Är lite så här allmänt om mig då. Jag gör först och tänker sen. Det är så här, the story of my life. Och gillar ju träning, fitness. Och så där, gjorde ju en bikini fitness-satsning nu i juni. Jag började den för 2 år sedan. Så det har varit en lång resa så. Och har även varit inne i det här för många år sedan innan barnen och allting det där. Kul. Jobbar. Men var alla barn planerade eller var det bara så här? Alltså de var väl inte oplanerade kanske, men jag tänkte väl kanske inte att det skulle gå så fort efter första. Nej, fattar. Och sen förväntade jag mig inte vara själv med dem heller sen. Men så blev det. Ja. Så är livet. Ja, så att ja, men... Ja, men starkt alltså. Jättestarkt alltså. Vet du, men nu då, efter din första tävlingssatsning, vill du göra några fler satsningar? Eller känner du att du är klar med biten nu, eller hur tänker du med det? Nej, men det vill jag nog. Men jag ska testa på NPC istället. Okej, kul. Blir troligtvis våren 2025. Jag vill inte gå upp på scenen och se likadan ut. Så man behöver ju en period off liksom. Exakt. Plus att hela den här grejen med familjeliv och liksom, men livet runt omkring ska funka. Såklart. Och en anledning varför jag vill ha med dig också, jag blev så glad när du skrev för att det finns många som kollar på det här och som kanske kan relatera till att få upp det här med en stressig vardag, barn, tävlingssatsningar, träning och få ihop hur det bara får det funka liksom. Och därför tycker jag det är jättekul att ha dig här idag. Och så är det kul att få träna dig idag. Som jag sa, vi kommer köra ben idag. Vad är ditt klass? Har du någon klass i benupplägg som du brukar köra? Eller hur lägger du upp träningen när du kör ben? Jag kör oftast 2 pass i veckan. Yes. Och då är det uppdelat som jag skrev till dig. Framsida, baksida, frågade vi också kör allt. Nej, men jag kör... Men det är alltid mycket rumpa med eftersom att jag kör bikini fitness så. Men jag har ju ändå ett pass som är lite mer fokus framsida. Yes. Men 2 pass i veckan. Okej, men spännande. Jag har inte en grundplan på hur vi ska göra idag. Vi ska se vad du tycker om det. Vi kommer värma upp lite. Första övningen kommer vara hack squat, en knäböjsvariant. Så kommer vi köra, lägga mycket tid på, köra både tunga vikter, lite lättare vikter. Så vi verkligen tar ut oss redan vid första övningen, så går vi vidare efter det då. Jajamän. Okej, är du redo? Jajamän. Let's go. Boom. In där, exakt. Behöver jag hålla i de här då? Ja, kan du göra. Jättebra. Du kan smälla av 10 stycken då, okej? Vad sa du? Du kan smälla av 10 stycken. Okej. 3. 4. Yes. Jumping that, summon that bitch, jumping that fire, jumping that bitch, hitting that fire, jumping out
whip. Drumming that bitch, coming that bitch, ho. Drumming that bitch. Chopper doing circles. It's a bird, bird. Varje basövning med lätt belastning så ökar vi vikten varje set, så sänker vi våra sets per set då. Så vi först gjorde en 10, nu kommer vi göra 8. Så tanken är att vi kommer sänka repsen varje set som vi gör då. Yes, box. Tills vi hamnar på en låg vikt, kanske bara 1 till 3. Vi gör en tung vikt och sen kommer vi backa av det och köra kanske Pyramidset, typ, ja, eller? typ pyramid med en liten twist på det. Så nu är det att vi gör 8 stycken. Nu vill jag att jag gör 8 stycken. Yes. To the potty, he's a nerd. Pop bout. I ain't seen niggas hit corners in the motherfucking burbs. Pop bout. Done politicking with the competition. What's the word? Put that on my mama, nigga. Easy! Easy av kanske 10, men visst, det är inte 10 till, tänkte du. Ja. Det är också här, alltså en av anledningarna till varför jag jobbar som PT är för att jag älskar att se människor hitta deras riktiga potential och förstå vad de verkligen klarar av. Ja. Och jag är helt säker på att vi kommer ta dig till en nivå idag som du inte är beredd på. Ja, men det är alltså, jag är också PT och det är alltid så, alltså, man kan aldrig pusha sig själv så mycket som någon annan står bredvid. Nej, det är alltid så. Ja. Så att jag håller med dig. Har du på den här som du brukar köra på, har du något rekord som du har kört där som mest? Ja, det är ju typ så här, alltså 7,5 per sida. Ja, då har du redan slått det. Så det är Men den är alltså, den i sig är väldigt tung. Ja. Den är tyngre än när jag körde med 10 på nu. Exakt. Så det är skillnad. Exakt. Sen den här maskinen har också, den är bandad. Ja, jag kör aldrig bandad heller. Nej. Så att det är också en sån grej. Och varför gör du inte det för? För att jag vill klara av vikten jag kör med. Alltså jag vill kunna kontrollera den vikten jag kör med och inte säga okej, nu ska jag lägga på massa vikt för att... Ja. Ja. Sen vet jag knägrejerna och allt det där. Att det kan vara... Men jag tänker att om jag inte tar tyngre vikt än vad jag klarar av så kommer inte mina knän gå av. Jag köper det. Ja, såklart. Men Så att, vad heter gymmet som du tränar på hemma? Alltså jag kör lite blandat. Jag kör både STC och Nordic Wellness. Ja. Och sen är jag ju personlig tränare på STC. Ja, Eller inte på STC, på 24 Fitness. okej. Men det är mest för att samla upp lite. Jag jobbar tillsammans med ett företag som heter EBT Academy som utbildar PTs. Ja, men nice. Så det är lite för att samla PT-timmar och så utifrån det. Ja, men kul. Men blanda lite och det är lite också utifrån att de har Kids Club på Nordic Wellness. Så att jag kan nice. dumpa mina barn där. Det är bra. Så. Okej, vi är så nu. Så vi gjorde 10, 8, 6. Nu har vi nu 4. 4 med en touch. Med touch i botten. Men nu när vi har en tung vikt nu, så att du, innan du går ner, att du verkligen bracear. Suger, spänner till magen. Yes, Får box. bra med bolltryck. Och sen går vi ner kontrollerat. Ingen krasch ner, utan kontrollera vikten ner. Få den här touchen. Och sen trycker du som du har eld i röven. Ja, det där trycket får vi se. Det klarar du. Kom igen. Kör vi nu. Jag är med hela tiden. Hela vägen ner. Kör vi nu. Satsa nu. Allt du har. Boom. En. Lite längre ner och så touchen. Kom igen. Lite längre ner. Där har vi den. Bra. 2. Kom igen. Kör vi igen. Push. Jättebra. Och så har vi en till då. Kom igen. Push. Bra. Jättebra. Puss. Snyggt. Svinbra alltså. Finns en vikt till finns i dig. Ja. Ja. hade jag inte gjort. Nej. Jag går dock aldrig så här lågt heller Nej. i reps. Liksom. Jag går väldigt sällan under 6. Ja, okej. Får Får jag fråga varför? jag tänkte säga för att mitt upplägg ser ut så. Ja. Nej men alltså, Har du en coach eller? Ja, det har jag. Ja, och vem är din coach? Linn Blomberg. Okej, yes. Så ja, men alltså upplägget är ju utifrån, alltså jag tänker också utifrån hypotrofi så är det oftast mellan 8 till 15 reps ish. Exakt. Och det är ju muskeltillväxt jag är ute efter liksom. Ja. Så det är väl främst därför jag inte går under de vikterna. Alltså man får ju mycket bättre kontakt också om man ligger lite högre. Lite högt. Annars är det liksom bara... Och så Jag köper till 100%. Det jag tänker med varför vi går under de siffrorna för. Jag personligen har alltid gillat den här balansen av att känna mig stark. Och förmodligen bygga muskler också då. Så därför varje basövning som jag kör, jag gillar alltid att lägga till den här få repsen, sen blanda med högre reps. Sen i kommande övningar vi kommer köra idag, då kanske det blir mer hypertrofi-tänk. Men för första övningen vill jag se som en basövning där vi hittar en ganska tung belastning. Och sen går vi vidare efter det då. Så tänker vi köra nu. Nu har vi nere på dagens tyngsta belastning. Ja, det låter vettigt. Vill du ha bälte? Vet om du Nej. Nej, jag tror du behöver det. Ja, men nej. Så vi är så att vi försöker göra allt mellan 1 till 3. Okej? Ja. 1 till 3. Allt mellan 1 till 3. Okej? Yes box. Så får vi samma touchen igen. Ja. Få bra kontroll ner och så upp, okej? Kör vi.
Det är sådär. Jag är med dig hela tiden. Hur mycket hjälpte du mig sist då? Ingenting. Okej. Okej, kör vi. Kom igen. Kontroll. Tryck, tryck, tryck. Den är jättebra. Kör vi igen. Samma igen. Push. Ja, bra Sandra. Snyggt. Ta en till. Ta en till. Ta en till. Kom igen. Push, push, push. Jättebra. Snyggt. Loss. Där kom mitt tomatface. In. Det är så det ska vara. Nice är du. Jesus Jättebra. Christ alltså. Det där kommer kännas. Ja. Det kan man ju. Du skulle kunna köra ett set till och kan köra en etta, men kände det var tillräckligt tungt och tillräckligt utmanande för vi kunde stanna där. Dock kommer vi göra så här nu att vi kommer köra den här vikten en gång till. Vi kommer köra en 3 igen. Vi kommer ta bort en vikt, vi kommer göra en 6. Ta bort en vikt, vi kommer göra en 8. Ta bort en vikt, vi kommer göra en 10. Visst. Okej? Visst. Jag gör det du säger. Så ta lite vatten nu, preppa dig själv mentalt nu och sen kör vi. Och hur många timmar var det hit? 3:45. Alltså, ni som kollar på det här nu, ge tummen upp, följ, dela, följ henne. För 3 timmar hit är fan värt en like alltså. Så jag uppskattar det som Ja, men fan. det var nice. Det var bara att gå upp i morse. Jag tänker mina barn vaknar ändå typ så här 06:20 så att behövde ju inte direkt ställa någon klocka för att komma hit. Okej, ladda för den. Och för att tillägga nu då. Okej, du kommer göra din 3. Du får inte vila däremellan. Du håller den här öppen, du håller den redo. Ta bort en här, ta bort en där. Så kör nästa. Ingen vila. Håll dem öppen. Ja, exakt. Alltså du menar emellan sätten? Ja, exakt. Det var en liten twist, en liten detalj, exakt. Okay, jag trodde du menade de här 3, att jag inte fick vila mellan dem. Nej. Och lyssna, vänta. Förlåt. Säg när du tror att du är helt slut, när du tror att det finns inte en repetition till dig, då finns det massa mer i dig. Jag är här för dig. Om du fastnar där nere, jag tar upp dig, då kör du igen. Det finns inget som heter att du kommer inte klara det. Nej. Open-minded. Jajamän. Så krossar vi din comfort zone alltså. Ja. Kom igen. Det... Förstår att du valde att inte träna med mig. Kör vi, kom igen. Okej, 3 stycken nu då. Yes, 3, go. Japp, bra, den är bra. En, kör vi igen. Push, ja då, den kommer. Bra, ta en till då. En till, kör vi. Tryck allt du har, jättebra. Håll kvar där nu, bra, andas. Tror man ju andas. Bra. Alla säger alltid så andas, man börjar andas. Okej, är det dags igen nu? Kör vi, Vad är det 6 nu? 6. Push, en. Ge mig touchen ska vi ha, kom igen. Push, 2, kör vi igen. Yes, där har vi den ju, mycket bra. 2 igen. 4, snyggt. 2 till, kom igen. Push, bra. En till, kom igen. Push, så ja Sandra, mycket bra, härligt. Jesus Christ. 2 klara, 2 kvar. Kom igen. 8 nu då. Kör vi, 8, let's go. Kom igen. Push, bra. 1, here we go. Touchen, bra. 2, yes. Där ja, 3, kom igen. 3 gör vi nu. 4, kontroll. 5, 2 igen, kör vi. 6, du har det här, 2 till bara. 2 reps. Där ja, en till. Kom igen. Push. Bra Sandra. En kvar. 10 nu då. Yes, madame. Okej. 1, tryck. Bra. Kör vi. 2, yes. 3, du är snart där. Kom igen. 4, kriga nu. Handben. 5, 2 ja. Igen. 6, 4 kvar. Snart där. Push. Bra, 3 kvar nu bara. Sista 3. Allt du har nu. 2 till. Yes. 2. Bra Sandra, en till nu. Sista jäveln. Push. Jävla bra. Rövarlöss alltså. Fan vad bra alltså. Fan vad bra. Där får min respekt alltså. Holy macadoli, säger jag bara. Så jävla Och bra. där var vi klara för idag. Första övningen är klar. Okej, så första övningen är klar nu då. Förmodligen Sandras ben är uppvärmda och klara. Ja, de är väldigt varma. Det är bra. Jag gillar startpassen så. En tuff basövning första övningen, så går på nästa pass efter det då. Nu kan vi köra en annan övning som är väldigt effektiv. Vi har gående utfallssteg med vikter. Tanken är första sättet nu då, så går det utan vikterna, fram och tillbaka bara för att se din teknik hur det ser ut. Så kommer vi köra 3 stycken arbetssätt. Okej? Och då tanken är att vi ska jobba med de här vikterna som ligger här då. Och vi kommer gå då fram och tillbaka här då. Okej? Yes. Varsågod. Ska jag bara gå först? Bara gå först. Take heat, fuck these niggas up.
Är utfallssteg något du brukar köra i egen träning? Eller är det något som du inte kör eller kör? Jo, jag brukar köra fast med stång. Ja, okej. Och varför stång framför hantlar? Mest för att alltså, jag avlastar axlarna lite. Okej. Och kan fokusera mer på liksom... Rörelsen eller? Ja, Okej. ibland kör jag med hantlar också, men jag tycker att det begränsar alltså vikten jag kan ta liksom. Okej, jag fattar. Så. Ja men nice. Vi testar hantlarna, så hur det känns. En i varje hand, fram och tillbaka. Jo. Okej, kör vi. Not a stop, watch shit don't never stop. This the flow that got the block hot, shit got super hot. Ay, give me my respect, give me my respect. I just took it left like on ambidex. Bitch, I moved through London with the Eurostep. Bra, härligt. Grymt. Känner du av både i rumpan och i låren eller bara någonting av dem? Både och, men absolut mest baksidan, för jag tar ju ganska stora steg. Exakt. Men du känner av rumpan också eller? Ja, skitbra. För mitt syfte med den här övningen är att jag får med både låren och rumpan också. Så som det går nu så är det jättebra att du känner efter att du får med båda två bara. Ja. För det är väldigt vanligt att man kör utfallssteg. Vissa känner bara i låren, vissa känner bara i rumpan. Alltså det är olika beroende på hur man går då. Men precis som du säger så det beror ju på hur längden på dina steg, korta kontra långa. Som du gör nu var skitfint. Men lite lätt viktigt. Vi kommer höja ett steg. Ja. Svalt vatten, kör vi snart igen. Ja. Sätt nummer 2 nu då. Lite tyngre vikt, samma sak som förra gången. Lika bra utförande. Kör vi. I'm a bar spitter, I'm a hard hitter. Yeah, I'm light skinned, but I'm still a dark nigga. I'm a wig splitter, I'm a tall figure. I'm a unforgiving, wild ass dog nigga. Something wrong with him, got him all bitter. I'm a bill printer, I'm a grave digger. Yeah, I am what I am. I don't have no time for no misunderstandings again. Okej, känns det där? Jo, du kan öka. Ja, jag tror också det. 16 eller 18? Alltså jag brukar köpa 20. Ja, men fan. Men då har jag inte gjort den här hackskott-grejen innan. Då har jag fortfarande inte gjort den här hackskott-grejen innan. Så 18 blir nog bra. Tog du 20 var bra. Vad fan alltså. Här är jag snäll liksom och ger henne 12. Tänk sig att det ska bli tufft liksom så här. Men du frågar ju. Nu kommer jag då. 20 kilo, vad fan är det här liksom? Jag har på mig bälte så jag inte tappar min gård. Jag måste säga det också, att köra 20 kilo utfallssteg efter det du körde där uppe, det är jävligt imponerande alltså. Det är alltså 20 kilo varje hand, det är tung belastning alltså. Men så det skulle du säga efter jag har klarat det, inte när jag har pengar. Det var därför jag sa när jag inte har kört en hackskott. Nej, du kommer klara det. Skam den som är så. Exakt, jag gillar inställningen alltså. Okej, holy macadoli. Det här är sista sättet då. Sista. Men vi kommer göra efter gjort det här nu. Vi kommer gå fram och tillbaka nu. Sen du släpper hantlarna. Sen går en gång till utan hantlarna direkt efter. Fram och tillbaks? Ja, exakt. Okej. Okay. Det kan jag dela med. Det kan du okej med eller? Ja, det är okej med. Jag är okej med allt du säger, men... Jag är ingen mes, eller jag vill inte säga. Jag vill i alla fall inte tro att jag är en mes. Var ingen jävla mes nu. Nej. Fan, okay. Inte åkt till Stockholm för att mesa. Exakt. Det här är för tränaren nu. Kom igen. Där ja, nu kör vi. Pannbenet på, ett steg i taget. Kör vi nu. Future took the business and ran it for me. I let Ollie take the aisle, told him brand it for me. I get 2 million a pop and that's standard for me. Like I went blind, dog, you gotta hand it to me. Gotta give me that shit, dog. Prayed, then I prayed again, baby, man, Lord. Had a moment, but it came and went. They don't love you no more. You don't wanna play with him, no. There'll be money in you like 8 a.m. Pinky ring till I get a wedding ring, whoa, yeah. Love my brothers, cut them in on anything, please. And you know it's King Slime, Drizzy, damn, whoa, yeah. She just said I'm bad, I hit the thizzle dance, Mac, Drake, shit. Either hand is the upper hand, whoa, yeah, shit. Got a bubble on my other hand, whoa, yeah, shit, yeah. This shit ain't no 100 bands, no. Palace look like Buckingham. Ja, 2 till och med. Ja, till och med 2. Snyggt. Ja, för fan. Jättebra. En puls på 186, det är fan kondition. Eller tar jag ingen kondition så kan du också. Jättebra. Oj. I invented sweat. Popping bottles, putting supermodels in a cab. Proof.
Okej. Vad slår ni? Slå mig ner, ja. Jag kan stanna där sen. Så vi kommer ta en placering med fötterna som kommer ganska högt upp och brett. Ja, det var skönt. Lite mera baksida rumpa. Ja, det är betydligt bättre än framsida. Det kommer komma efter det här sen, så det är ingen fara. Nej. Oroa inte för det. Så, upp på benen. Ja, Och sen lite bredare. Där, och sen lite där. Okej, Rätt upp. gå upp. Låt ta in dem. ja, så. Yes, då går vi ner. Swagger back. Truth. New watch alert. Hublows. Or the big face rolly, I got two of those. Arm out the window through the city, I maneuver slow. Cut back, snap back, see my cut through the holes. Damn, Yeezy and Hov, where the hell you been? Niggas talking real reckless, stunt man. I adopted these niggas, Philip drumming them. Now I'm about to make them tuck their whole summer in. They say I'm crazy, well I'm about to go dumb again. They ain't see me cause I pulled up in my other bins. Last week I was in my other bins. Throw your diamonds up, cause we in this bitch another again. Som ni kanske märker som kollar på det här, att vi försöker hålla viloperioden på Sandras reps och mellan Sandras set också ganska låg. Så hon får vila max 30-45 sekunder. Ja, Så det håller kan man fan se. tempot uppe hela tiden. Och det är så jag gillar att jobba med mina klienter och personer som jag tränar. Hålla intensiteten uppe, hålla tempot uppe. För som Sandra sa förut också, att som vi tränar just nu, man kör sällan det man kör själv. När man har en coach eller någon som pushar en så här, det är så här ska vara. Påt igen. Det är jävligt jobbigt, men det är jävligt bra träning. Okej, kör vi en då. Fortfarande 10. 10. Yes. Samma djup. Är det där du vill att jag ska ha fötterna? Ja, eller? exakt. Det kan lite högre upp kanske. Där typ. Ja, exakt. Kör vi. Yes. Där är bra. Lite långsammare ner. En långsammare ner. Jag är långsam. Fan inte ihop, förstår du? En långsammare. Där bättre. Nöjd. Där ska vi. Exakt. Bra. Vi kontrollerar vikten ner. 3 till. Kontroll. Bra. 2 till. Bra. 1 till. Yes. Bra. Loss. Nöjd. Nöjd. Men alltså jag och långsam hör ju liksom inte riktigt ihop. Nej. När var det senast någon fick bestämma ett pass åt dig? Någon gång i våras under dieten. Jag hade faktiskt en PT under dieten som vi körde med. Men... Okej. Så var det då? Jo men alltså det var jättebra, men han räknade ju typ alltid fel, så jag bara det är 8, inte 7! Men förlåt. Men det är standard alltså. Det finns inte en PT i hela Sverige som kan räkna till 10 alltså. Nej. Annars brukar det vara tvärtom, att jag säger vad vi ska göra. Jag kör väldigt mycket tillsammans med en tjej som ska tävla nu på Lucia. Okej, kul. Och Då var det du som bestämmer då eller? ja, hon är så här, har du lagt upp passet idag eller? Ja. Jag bara, Perfekt. Så att- Det kan vara skönt att ha det så också. ja, men vi pushar varandra gör vi ju. Ja, exakt. Absolut, så att ja. Okej, dags igen. Samma reps, samma sak. Yes, boxis. Kontroll ner. Sen känn på den. Oj. Oj, inte på det. Där ja, nu så. Känn på vägen ner, känn på den. Bra, 1. Exakt. Där har vi det. 2. Yes. Upp. Bra. 3. Bort igen. Bra. 4. Bra kontroll. Kom igen. Push. Bra. 5. Kör vi ensam där. Kom igen. 6. Du har det här. 4 kvar. Kom igen. Där ja. 3 till. Yes. Bra. 2 till. Kör vi. Push. 1 till. Kontroll ner. Kontroll ner. Push. Bra. Snyggt. Och loss. Där. Nice. Mycket bra. Ställ upp lite. Ställ mig upp lite. Ja, gå lite. Ta lite vatten. Hur känns det där? Jo, det känns. Det känns. Gud. Ta tanken nu då. Vi kommer köra egentligen ett set till. Ja. Där vi kommer ta ut det till absolut failure. För nu har vi fått 2 arbetssätt nu. Då kör vi verkligen känna på övningen nu. Känna på, exakt. Så nu kommer vi verkligen göra ett set till här nu då. Där vi verkligen ta ut det till max. Ja, Okej, placering, fötterna är bra. Måste tänka på att hålla tempot ner lite mera. långsamt. Långsamt, exakt. Och så ska vi ta oss till verkligen din gräns här nu, okej? Så jag skulle säga ett bra mål som du kan ha i ditt huvud skulle vara ungefär runt 15 tror jag.
kan vara ett rimligt mål för På dig. den här vikten? Ja, 100%. Okej. Och nu verkligen bara så här, nu gäller det att du bara stänger ut allt som finns runt omkring dig. Gå in i din zon nu och ska vi ta det här så långt som möjligt, okej? För det är oftast det här är vanligt man skriver ett träningsprogram till folk eller man pratar med folk angående träning att folk förstår inte riktigt vad som innebär att ta sig till failure. Och ibland behöver man visa det folk vad som innebär riktigt teknisk failure. Och det är nu vi ska göra det då. Och det är en grej som inte många kan koppla på så här, men det behövs att man verkligen gräver djupt inom sig och säger när man tror att man är helt jävla slut så har alltid 1, 2, 3 reps till i tanken då. Och jag ser på hur Sandra tränar, hon vet om vad som gäller, hon vet hur man tränar, så där kommer inte vara något problem för henne. Är du redo? Let's go! Där la du ribban. Ja, exakt. Exakt. Åh, Okej? Jesus Maria. Ja, Ett set nu, okej? Liv eller död? jag väljer nog livet. Faktiskt. Okej, så tänk inte på 15 nu. Nej. Tänk på en taget. Ja. Och andas mellan varje också. Jag lovar, du kommer höra mig andas. Det är bra. Okej, lite mer, öppna upp lite mer. Där har vi den. Så, okej. Kontrollen igen nu, känn på den. Mjuk touch och så upp igen. Kör vi. Den är bra. 1. Kör vi nu, kom igen. Också bra. 2. Kör vi. Du där. Push, lite för snabbt. Kör vi igen. Kontroll. Bra, Sandra. Snyggt. Igen. Push. Bra. Ja då, vi är där. Vi jobbar nu. Kom igen. Push. 6. Ja, kom igen. 7. Yes. Mål till satt. Kom igen. Bra, Sandra. Det finns mycket mer att hämta alltså. Du är stark. Kom igen. Push. Bra. Fått igen. Yes. Bra. Ja, nu är vi där. Nu närmar vi oss. Push. Bra. Finns mer. Andas. Go. Yes. Kom igen. Yes. Ge mig två. Två sen är du hemma. Push. Bra. Och så Sista jäveln nu. Driv. Så jävla bra. Den sista där alltså. Röven alltså. Sista där alltså, fy fan vad nice. Det har the money shot alltså. Så jävla bra alltså. Åh gud. Jättebra. Hur känns det där? Åh, alltså. När man känner att man lever. Åh! Underbart. Svin bra alltså. Jättebra. Ja. Och det här menar också med att man ska försöka, eller måste många prata om det, alltså effektivisera den tid du gör på gymmet så här då. Ja. Så att köra 5 set, du kör typ 10 reps med en vikt som är den utmanande men inte som det här då. Eller köra kanske bara 2 set som vi gjorde nu då egentligen som tunga set och verkligen utmana dig till max på de sätt som du kör. Du sparar tid på gymmet och du tar ut det till en helt annan nivå också. Ja. Men när du tränar själv, alltså när du tänker så här upplägg framförallt, hur tränar du i dagsläget med just sets och reps? Är det mycket 3x10 eller 2 arbetssätt eller hur ser det ut för din träning? Vad är din filosofi eller det du följer? Alltså jag kör 4 pass i veckan. Ja. 2 överkropp, 2 underkropp. Ja. Och fokus ligger typ repsantal. Ofta på de övningarna som vi lägger mest fokus på är det 4 set. Ja. Det första setet är kanske 12-15. Exakt. Sen kan det vara 2 tyngre set och ett lite lättare i slutet eller ett droppset. Ja. Eller något sånt. Exakt. Men oftast ligger det någonstans mellan 6 och 15. Alltså det kan vara 68 eller 8 till 12 eller Exakt. men någonstans där. Så att det ändå finns ett intervall man kan gå för att få progression också. Liksom. Exakt. Så man kan öka liksom. Men något som du känner du har lärt dig inom din träning, hur många år har du tränat nu? Alltså gymmet har jag väl varit på sen. Alltså jag var ju lite idrottare innan jag kom in på liksom gymträningen. Då körde man ju lite gym men inte Samma sak, men då var det idrottsspecifikt liksom. Exakt. Nu är det ju sen jag var typ 18 där någonstans. Ja. Och nu är 27, så 9 år kanske. 9 år, exakt. Och sen var det lite så uppehåll där när jag fick barnen och Exakt. då var det ju lite annan typ av styrketräning och Vad är den största läxan som du lärt dig under dina 9 år på gymmet då? Alltså det här, den största läxan är nog att mer är inte alltid bättre. Exakt. Att innan var det så här, man ska vara där 7 dagar i veckan, gärna 2 gånger om dagen, köra alla muskelgrupper 2 gånger i veckan, äta för lite. Exakt. Alltså att man kör sönder sig liksom. Exakt. Så hur mycket tid har du lagt på att kanske köra mer
mera effektivt och kanske hur mycket tid har du lagt på att äta rätt mängd mat, rätt mängd sömn, återhämtning och den här biten? Alltså det har gått lite period, men sista typ 2,5 åren då har jag verkligen varit väldigt konsistent med mat. Och, för då har jag gått på kostschema liksom, och haft Exakt. coach varje år, alltså hela den perioden. Exakt. Sen när jag var typ mellan 18 och 20 då hade jag också en sån period. Sen däremellan har det varit mellan typ 20 och 25 någonstans var det sämre. Exakt. Ja. Och det var mycket beroende på att man fick barn och med relationen jag levde i liksom, kanske inte tillät det på samma sätt. Liksom. Och, Fattar. så att, men de senaste 2,5 åren har jag verkligen varit väldigt noga med kost och Exakt. alltså ganska exakta makros och sådär. Hur viktigt tycker du att det var att leva i en hälsosam relation för att kunna få maximalt ut av sin träning? 100%. Ja. Alltså jag tror det, alltså, vare sig det är relation eller livet är allmänt, alltså är man inte nöjd med sitt liv, då kan man ju vilja någonting mycket som helst, men alltså, du har inte energin till det. Nej, exakt. För du är ju dränerad rent psykiskt liksom. Exakt. Så jag tänker att det är jätteviktigt. Bra sagt. Sen kan ju träningen hjälpa till med det. Alltså, 100%. så, Ja, men ja. har du någonting i bakgrunden som hela tiden, det kan ju vara jobb eller liksom ekonomisk situation eller någonting i familjen eller relationer, så då är det liksom svårt att fokusera på detta med, och det blir liksom lite irrelevant när resten av livet inte funkar. Absolut. Absolut. Så ha en harmoni överlag kommer bara gynna din träning. Alltså. Ja, precis. Jättebra. Okej, säga. nu får vi lite längre vila. Ja, det var skönt. Nu ska vi gå vidare. När man ställer in en benspark för att få bäst resultat då, så du vill ställa in den så du har knävecket igen med dynan här, och den här dynan ska vara ungefär runt foten här då. Och såklart sitta med ryggen mot sätet då såklart. Det är viktigt. Vad jag gillar att göra, om du går bak, så gör vi så här. Så vi nu till att börja med nu då, så vill jag att du slappnar av fötterna. Så, och så pekar vi dem faktiskt neråt. Okay? Och går vi upp hela vägen. Och stannar vi här. Så vi 1, 2. Så i varje rep kommer vi göra så. Okay? Så går vi ner, dit. Och så går vi upp bara dit. Okay? Och så är det 10 stycken. Upp. 6. Bra. Igen. 7. 3 kvar. Yes. 8. Yes. Kör vi. 9. Så trycker du! Yes! 10, bra, snyggt. Så efter allt jag gjort nu, utfallsstegen, hacksquatten, benpressen, så ska den lova, de ska närma sig alltså någon typ av så här utbrändhet. Så här ska det, nu kommer vi köra, du har kört 2 stycken set nu, du har kört liksom 10 reps. Nu kommer vi faktiskt sänka vikten med 1 steg, för nu kommer vi göra en liten specialare. Så kommer jag verkligen ta död på dina ben, okay? Så det kommer innebära att du kommer göra 10 reps på en lite lägre vikt. Du kommer komma ner till botten i det lägsta läget. Du kommer trycka framåt allt du har. Jag kommer stå framför dig, du kommer inte komma någonstans. Så du kommer trycka allt du har, bara pusha in blodet. Vilken ego-boost! Efter det, går upp till toppen och så håller du där också statiskt och trycker ner dig istället då. Och det ska vi göra 2 gånger. Men då är det okej att jag åker ner? Ja, exakt. Du ska försöka hålla uppe hela tiden. Men vi tar det, jag coachar när du kör. Yeah. Okay. Lil CC on the beat. Yeah. I mean, where the fuck should I really even start? I got hoes that I'm keeping in the dark. I got my niggas cross the street living large. Thinking back to the fact that they dead, thought my raps wasn't facts, so they sat with the bars. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bra, går vi ner. Så går vi upp. Så håller vi här nu. 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Varför vi gör det här för först och främst så är det här extremt jobbigt. Det är extremt jobbigt. Du trycker med allt du har men det kommer ingenstans. Du håller emot, det kommer ingenstans. Och det är verkligen det är ett jävligt bra sätt att trötta ut muskeln på en lite taskig nivå. Okej, vi kommer avrunda med baksidor också. Ja, okej? inte. Varför inte? Och det kommer vara lite samma tänk där, okej? Vi kommer köra 2 stycken uppvärmningsset, där det är 10 reps. Och sen 2 specialare då. Okej? 2 uppvärmningsset sa du? Ja. Den är typ... Exakt. 3, Hur många ska jag göra? 10, 4, 5, 6, yes, 7, kom igen. 8, 2 till.
Vad många gör fel i den här övningen när man är trött, att man börjar vifta mycket med höften så här. Så det kommer göra med att kommer försöka trycka ner Sandras rygg i själva bänken. Får slappna av fötterna. Så när vi väl jobbar vi bara med hennes baksidlår och ingenting annat liksom så här. Så om du provar att köra igen nu då, 10 reps. Okej. Så kommer jag placera mig här. Och kör vi. Kommer inte hela vägen ner. Väldigt innan, går långsammare ner också. In they place, really just lapped every nigga in a race. I really might tap realest nigga on my face. Lil CC, let it slap with the bass. I used to save hoes with a mask in a cave. Now I'm like, nah, love, I'm good, go away. Ain't about to die with no money I done gave you. I was on top when that shit meant a lot. Still on top like I'm scared of the drop. Still on top in these Hålla nu, ditt liv hänger på det. Håll emot, håll emot, håll emot. Och så går vi upp igen, upp igen. Bra, och så håller du emot nu. Ge mig en fight nu, ge mig en fight, ge mig en fight. Bra, upp igen. Du kan bättre, kom igen. Allt du har nu. Allt du har nu. Ja, 2 till. Så ja. Upp nu. Sakta ner. Håll emot, allt du kan. Allt du kan. Och så en till nu. Sista. Ditt liv hänger på det här nu. Kom igen nu, ge mig en fight. Väga dig upp, väga dig upp, väga dig upp, väga dig upp. Bra. En liten grej som många kan tänka på också. Att så här, trycka ner sin höft i själva mattan eller bänken. För att kunna få ännu mer isolering av låren. Liksom, så här. Vi sa det här lite off-cam när vi bytte batteri på kameran. Det kommer komma en del 2 med Sandra. Jag kan säga redan nu, hon förtjänar det. Och då kommer hon coacha mig istället. Ja. Det innebär att jag sitter på benpressen när han kör. Vet du vad, du får göra vad du vill. Kom ihåg, nu finns detta på film. Ja, det finns bevis för det här. Så ni får kommentera här nere nu om ni tycker att Sandra ska få plåga mig under en timme med ett benpass. Ja. Jag tycker hon förtjänar det. Så tycker ni också det får ni kommentera här nere. Ja. Okej, då var passet avklarat då med Fröken Jönköping. Fröken Jönköping. Fan, det kliar på jävligt bra idag så. Ja, man kan köra ben på hur många sätt som helst. Men det upplägg som vi kör idag, att vi kör alltså framförallt pressen, utfallsstegen, hackliften. Alla de var ju 3 väldigt tunga övningarna. Och sen att efter det ta ut det ännu mera på bensparken och liggande lågcurlen då. Var ju bara som lite avslutning. Men det här passet är ett jävligt tufft pass. Det krävs en hel del alltså, mental kapacitet för att kunna ta sig igenom sådana här pass. För man ser på det att sen när jag ger dig en utmaning, du är mer såhär, okej, bring it on, typ såhär, okay, ge mig vad du har, typ såhär. Och det bara köttar. Och det är så jävla kul att träna sådana personer som dig som verkligen ger allt när man tränar. Det är så jävla kul att träffa sådana människor som dig och träna sådana människor som dig. Det är jätteroligt. Ja, tack. Men som jag sa i början där, en av de huvudanledningarna varför jag vill ha med dig var för att du ska kunna dela mer och berätta lite om din vardag. Vi gick in lite på det i början, men jag tänkte bara kolla med dig så här, hur du balanserar livet som mamma med din träning, gällande mat, återhämtning och hur du får upp alla pusselbitar så du får upp din vardag och vad kan det ge för tips till mammor, pappor som lever samma livsstil som dig för att kunna få ihop sitt liv som förälder då? Ja, men det så tänker jag kanske det här att inte ha för höga krav på sig själv liksom. Yes. Och att någonstans prioritera. Ja. Och sen är det lite så här, men barn äter ju det som du ger dem. Exakt. Och jag tror många komplicerar det för mycket liksom. Att så här, men man ska göra korv till dem och så ska man göra det här till sig själv liksom. Men det finns ju många rätter som man kan göra nyttigare. Alltså, eller råvaror, man kan bara byta ut liksom grädde till milda matlätt, vanlig crème fraîche till lätt crème fraîche. Jättebra. Alltså sådana grejer. Exakt. Och som sagt att prioritera. Och ofta kan man ju också ta med sig sina barn i träningen. Alltså om man tränar utomhus. Alltså, barnen tycker oftast det är kul. Och bara låt dem hänga på liksom. Eller om du har ett Nordic Wellness eller någon med Kids Club. Liksom, lämna dem på Kids Club. Exakt. Och sådär. Alltså det går ihop bara man vill. Liksom, även om man är ensamstående. Sen är det klart att det är pussel. Men det är inte omöjligt. Och sen, alltså jag brukar också tänka så här att många är så här, det bästa är att göra detta. Men det som är bäst behöver inte alltid vara bäst för mig. Exakt. För att utifrån mina förutsättningar så kanske jag inte kan göra det på det här och det här och det här sättningen. För jag har inte de förutsättningarna. Och det blir bara en stress om jag ska göra det så. Så det som är bäst är inte alltid bäst för dig. Och har man det lite tänket så kanske man sätter ner lite pressen också. Liksom. Jag tycker det är jättebra så. Och jag tycker det är sjukt inspirerande också att träna en person som dig också. Som får ihop ditt liv trots
föräldrar och barn och allt det här. Jag tycker det är jätteinspirerande alltså. Ja, men tack. Jag har inte heller, jag har inte någon barn själv, men så här, den dagen jag skaffar det så jag ser verkligen fram emot det, för jag vet att det kommer bli klart en förändring i ens liv och något man måste verkligen så här, tänka om på, för ens barn kommer ju, alla säger det, när man blir förälder så alla säger det att det är det finaste man har och det är så här, det viktigaste man har i livet liksom. Och man vill lägga all sin kraft och tid på dem. Så har man tränat med en passion för den och man vill inte släppa den biten heller. Så att få upp det här livet mellan träning och föräldrar, det är jävligt inspirerande alltså. Ja, jag tänker, alltså jag är mamma men jag är ju också Sandra. Exakt. Och jag tycker också det är viktigt att visa mina barn att bara för att man blir förälder så tappa inte dig själv i det. Nej. För jag kan bli ifrågasatt många gånger, du har bara dina barn varannan vecka, varför går du till gymmet liksom? Men alltså den 1,5 timme jag går till gymmet gör att jag kan bli en bättre mamma. Exakt. Så att jag förstår liksom inte heller riktigt den argumentationen för alltså, och så sagt jag tror det är nyttigt för barn att se att men alltså, min mamma är mamma men hon är också en annan person och att det är viktigt att man inte ska tappa det. Nej, för jag upplever många föräldrar gör det och sen så flyttar barnen hemifrån och sen bara, vem var jag liksom? Exakt. Utan sin föräldraskap liksom. Och lära sina barn framförallt att träningen gör oss människor bättre, starkare, hälsosammare. Ja. Jag känner helt de dagar jag får till min träning, alltså man mår bättre, sover bättre, äter bättre. Precis. Man bara mår bättre överlag. Och kan vi förespråka det till så många som möjligt, så kan vi säkert få fler personer att tänka hälsosammare och få fler folk att tänka på sin träning. Absolut. Liksom, och jag tänker föräldrar som är samma med mina barn lägger sig jättesent, det är svårt att få dem att somna. Alltså jag kan sätta mina barn 6:00 på kvällen och så bara, nu får ni ha paddan, mamma kommer gå till sitt gym, jag har ett gym på min altan. Nu går mamma och tränar, nu ska ni sitta här tills jag kommer tillbaks. Exakt. Och är det någonting konstigt, alltså de lär sig, alltså om du bara är väldigt tydlig och då växer de upp med det och då blir det inga konstigheter liksom. Nej, så jävla bra så alltså. Se möjligheter istället för liksom alla besvär liksom. Jag tycker det är jättebra mindset alltså. liksom, ganska mycket. Man märker att du är stark mentalt alltså. Du har en bra inställning till livet tycker jag. Ja, och det ska du ha cred för alltså. Så vi gör så här nu. Vi tackar Sandra, tackar S13 för dagens pass. Som jag lovade tidigare där inne så kommer det bli en del 2 med Sandra där hon får tortera mig istället då, så ni hoppas ni ser fram emot det. Men annars bara följ Sandra på hennes Instagram, följ oss på kanalen så kommer det komma massa mera grymma klipp framöver. Och om inte du vill ha något mer att säga? Nej, jag vill verkligen tacka dig med. Alltså fantastiskt pass. Som sagt, helt slutkörd. Kommer antagligen inte kunna gå på en vecka. Ja, du är bra på det du gör. Tack. Och tack för alla er som kollar på det här. Jag hoppas ni får inspiration från detta pass och av Sandras grymma arbetsmoral, hennes grymma inställning. Så ses vi snart igen. Tjo. Upp igen. Yes, upp igen. Är det någon jävla stegutmaning på den här träningen också? Alltså, driver du det? Okej. Det river det med mig. Ja. Snart kommer min polska komma in här känner jag. Är det polsk också? Halvpolack. Är det så? Ja. Shit, vi får höra polska svordomar nu eller? Ja, precis. Finns det lite. Det finns en del. Var fan 15 var, eller hur? Frågar du mig det? Ja, vi kommer se. Ja, jag tror det var 15. Vi kommer se 5 kameror sen, men jag tror det var 15. Kändes som 15. Kändes som 250. Träffar vi Sandras 10 personligheter i ett sätt. Alltså rackans räkor ser jag. Rackans räkor, what the fuck. Varsågod, tack. Oj. Alltså. Oj.